Ja, jag heter Rolf Gustafsson och kommer från här. Och, ja, det har alltid varit ett traktorintresse eller maskinintresse. Jag har jobbat med maskiner hela mitt yrkesverksamma liv. Jag är pensionär nu. Så. Och, vad det gäller traktorn här så kom jag över den för ett antal år sedan. Och sen ja, har jag renoverat efterhand. Och, i vintras, eller förra vintern, så gjorde jag en stor renovering med hela motorn och lackade den och blästrat och allt vad det är. Så blev det i detta skicket. Det är en 50-årsmodell, tillverkad 1950. Det är en fotogen från början, va? Men nu kör jag den på bensin. Va? Ja, min sons kompis, hans föräldrar eller hans mossa köpte ett torp. Och då fanns denna där. Och då blev jag tillfrågad om det jag kunde vara intresserad. Så det var jag naturligtvis. Ja, då gick den inte. Den stod i ett skjul. Så att det var växelspak och sånt här. Eller växelfara var fastrostad. Och, men motorn gick runt. Så att, och hela elsystemet var... Jag fick byta alla kablar och allting. Så jag hade lite att göra där då innan jag fick igång. 2004 var det... Thank you.